igen under nästa mandatperiod ska svensk kärnkraft fortsätta bedriva som det görs idag? För det första har jag sagt hela tiden, säger igen, sträck ut en hand igen. Vi måste hitta en blocköverskridande överenskommelse. Det här energin är som i försvaret. Det måste ha långsiktiga förutsättningar. Det är vad det svenska näringslivet vill ha. Man vill ha långsiktiga förutsättningar. Ni har ju en minoritetsallians. Ni har en minoritetsallians. För även om ni är redo... Berätta vad du vill. Om jag får prata, stå inte som en bingo-utropare, Björklund. Men, skärp till dig. Stefan Löfven, vad vill ni göra med svensk kärnkraft? Det är viktigt att se hur kommer vi överens. Därför att det måste ha en överenskommelse som håller över blockgränserna. Och då har vi en minoritetsallians här som riskerar att bli en mini-allians. Det kan bli två partier kvar bara. Men vad vill Socialdemokraterna? Vad vill Socialdemokraterna med kärnkraften? Då är det så att då ska vi ha en blocköverskridande överenskommelse.